Frida här från Lidköping Energi. Nu ska du få 3 smarta tips på hur du kan sänka din energiförbrukning. Häng med in! Nummer 1. Installera en smart termostat för jämnare inomhustemperatur. Busenkel att styra i telefonen. Nummer 2. Byt till snålspolande munstycke i dusch och handfat och minska din vattenvolym med upp till 60%. Nummer 3. Visste du att för varje grad som du sänker värmen så minskar du din energianvändning med 5%. Dessutom sover du så mycket skönare i ett smart sovrum.